Nu så spelar vi in. Vad bra. Och att vi spelar in innebär också att vi officiellt är igång. Välkomna till SSMV som idag talar om journalistik 3.0. Mediumprojektet som SR har jobbat med under flera år, var det inte så? Ja, åtminstone 1,5 år kan man säga att vi har jobbat strukturerat med det. Allt handlar ju om att försöka hitta framtiden. Precis. Den som säger det är Björn Löfdahl som är programdirektör på SR. Och nu kan du få berätta, vad gör en programdirektör? Ja, det undrar min familj också. Men nej, men alltså väldigt enkelt uttryckt så kan man säga att vara programdirektör är ju att vara chef över en programverksamhet som har ungefär 40 olika redaktioner runt om i hela landet. Det är allt från Sameradion i norr till Radio Blekinge och Radio Malmöhus i söder. Det är att vara chef för Berwaldhallen samtidigt som man är chef för Ekot och kulturredaktionen, alltså all journalistisk verksamhet i Sveriges Radio. Det är mitt uppdrag. Får du påverka utbudet någonting? Ja, det får jag. Även om det är väldigt svårt att påverka så oerhört mycket bland de 600 timmar vi sänder varje dygn. Du kan se till att ditt favoritprogram ändå fortsätter sändas som det var något Ja, sånt. det försöker jag faktiskt undvika. Jag är ganska publikorienterad. Vi har ju ett uppdrag. Så är det. Alla är inte så själviska som jag. Sen har vi Tove Stenonius med oss också. Som är chef för reportergruppen på Ekot. Jag tänkte att det var kanske därför vi hade Eko. Men vi har Eko med oss i sändningen i alla fall. Vad innebär det? Vad gör du för någonting på dagarna? Jag arbetsleder våra allmänreportrar och specialreportrar i det dagliga arbetet. Får du vara ute och springa med bandspelare också någonting? Nej, men jag har gjort det i 13 år. Fram till augusti höll jag på och sprang med bandspelare själv. Så att jag har ganska stor erfarenhet av just det. Så du tycker att det är värt att slippa släppa den bandspelaren? Jag delar ut bandspelarna nu. Ah, du har makt på det viset. Det är jättebra. Okej. Som sagt, vi spelar in det här seminariet, eller webbinariet. Ni kan titta på det i efterhand. Jag har talat tidigare om att vi kommer att starta en referensgrupp för SSMV. Så om ni vill vara med och påverka vad vi ska prata om framigenom, så får ni jättegärna anmäla till den. Jag kommer skicka ut via mail en sån inbjudan så får ni anmäla er dit. Man måste inte vara med varje gång, utan det är bra att ha er med och höra era synpunkter mer konkret. Så. Vad bra. Jag tycker egentligen vi har ett späckat schema, två föreläsare, så jag ska inte stå och hålla låda alldeles själv. Det är bättre att de får prata. Så att jag tänkte mig att vi kan lämna ordet till Björn som ska börja och prata. Och då gör vi sådär. Och så ska jag koppla bort min mikrofon. Nej, min kamera menar jag. Mikrofonen är kvar. Så, varsågod Björn. Tack så mycket. Ja, alltså journalistik 3.0, så här ser den nya journalistiken ut, kanske, är ju temat för det som vi ska prata om här. Och den korta bakgrunden till det här är ju att som alla andra medieföretag och alla andra företag överhuvudtaget funderar naturligtvis rätt mycket över framtiden. Vi har jobbat de sista 2 åren ganska intensivt med att försöka förstå vad är det som håller på att hända i den journalistiska världen och vilka framtida krav kommer världen att ställa framför allt på public service. Och där har vi gjort en massa olika utredningar. Vi har gjort framtidsutredningen, vi har gjort en avsiktsförklaring som är ett budskap till politiken som bestämmer över oss om vad vi vill göra i framtiden. Och som så att säga nyfikna journalister som vi är de flesta av oss så försöker vi förstå vad som ligger i medieutvecklingen för att helt enkelt kunna vara intressanta och viktiga även i framtiden. Så journalistik 3.0 är liksom ett fynd vi gjorde i den här framtidsspaningen. Och det har vi hämtat ur så att säga bilden av den gamla traditionella journalistiken parat med det som nu håller på att växa fram. Och 3.0 är då någon sorts tolkning av, ja, men vad händer när de här går i syntes med varandra? Så det här är vår bild av en del av framtiden. Och det ska väl sägas också att den här
delen av journalistiken är inte all journalistik. Men det är det nya perspektivet på det, därför att man ska också tänka på att det är klart att vi som skoljournalister vill stå kvar med ena foten i den traditionella journalistiken med de goda kvaliteterna som finns där. Men som sagt, vi måste utvecklas och förnyas, och 3.0 är den delen av den förnyade journalistiken. Nu ska vi se om jag kan byta bild här. Nej, det lyckas jag inte riktigt med. Det kommer bra. Vi får hjälpa till helt enkelt. Ja. Den lyder inte där. Nu ska vi se, där du kan trycka så. Okej, okay. Där ja. Där, ja. Och för att göra detta lite, åtminstone ge det ett vetenskapligt sken, så kan man väl försöka definiera vad är den traditionella journalistiken. Jo, det är ju i grunden en väldigt svår och dyr process. Det kännetecknar den. Journalisten samlar ju in sitt material utifrån den grundtanke man har haft, och man genomför ofta sitt programprojekt ungefär som man hade tänkt. Man testar ju internt, man kollar med varandra på en redaktion. Håller den här idén? Är det bra? Är det intressant? Det vill säga, man prövar det inne på en redaktion. När man väl publicerar och har tryckt på knappen, då är budskapet färdigt. Varsågod och ta emot, säger vi till publiken. Samtidigt är det ju så att vi har ett ganska stort legalt ansvar. Vi måste ju ur en massa olika YGL och granskningsnämndsperspektiv och ren anständighet och våra interna regler följa det som vi har definierat som vårt ansvar. Och det är ganska omfattande ansvar och regelverk som vi lever i. På gott mest, men det är så. Och det är ju också ett betalt arbete, till skillnad från hur det ser ut i det som skulle kunna vara journalistik 3.0 eller 2.0, de sociala medierna. Därför att det är ju enskilda nät, det är noder och nät som samverkar med varandra. Processen där är ju inte stor, svår och dyr som den är i journalistiken, utan det är en snabb och enkel process som jobbar med små eller kanske egentligen inga resurser utöver själva apparaturen. Och till skillnad från den traditionella journalistiken så är ju ingenting som sägs i de sociala medierna kanske någonsin färdigt förrän frågan är glömd. Men den växer fram i en dialog mellan de som deltar i det som gör mediet till just socialt. Man korrigerar varandra, det är så att säga i ordets sanna bemärkelse en dialogisk process, om man inte är alldeles stendöv eller lomhörd som aktör. Misstagen rättas till därför att man kastar ut sina teser eller vad det nu är i en stor gemenskap där det finns en massa kunskap. Det finns ett väldigt litet rättsligt ansvar. Lagens långa arm når nästan inte alls det här. Det finns inga policyer, det finns ingen uttalad moral som det gör hos oss. Och det här är ju oftast obetalt. Man gör det för att man tycker att det är kul helt enkelt, eller viktigt och intressant. Och här ser ni då vår geniala kalkyl, att när den traditionella journalistiken går i syntes på olika punkter med den sociala journalistiken, då får vi journalistik 3.0 som vi kallar det. Nu ska vi byta bild. Ja, det ska gå. Nu går det. Och ett kännetecken då i den här syntesen är det vi kallar den dubbla dialogen. Och första punkten här är att journalisten träder ner från elfenbenstornet. Det betyder att vi går ju från att ha arbetat just i enskildhet, tycka att vi vet allt bäst, till att mycket mer gå ut till publiken och också i samråd med publiken, om man uttrycker det så, diskutera vad som är den rimliga tolkningen av vissa företeelser. Då träder vi ner från elfenbenstornet. Vi säger att vi vet inte allt, vi är inte allvetande, utan vi är faktiskt också beredda att diskutera hur ser ni på saken. Och det är den dubbelriktade dialogen, där man helt enkelt testar kvaliteten på sina egna tankar mot en mycket större grupp. Det är den stora möjlighet som uppstår här. Och det finns enorma vinster att göra, och det finns också en massa fällor att gå i naturligtvis.
Och det är därför som jag är noga med att hela tiden säga att vi har kvar den ena foten i den traditionella journalistiken, vår yrkeskunskap. Men vi använder den för att gå ut och föra en dialog med en publik. Och det som kan bli riktigt dynamiskt i detta, och som blir det ibland, och det är lite av det som Tove ska berätta om senare, det är ju när journalisten och flera i publiken bildar noder i ett nätverk som samverkar. Det handlar ju inte bara om så att säga någon sorts populär eller populistiskt sätt att knyta till sig människor, utan det handlar om att forma kunskapen när det handlar om ett visst journalistiskt jobb helt enkelt. Och det som inträffar, föreställer vi oss då, och vill som public service media, det är att publiken blir mer en mediekonsument. Man slår inte bara på radion eller går in på våra webbsidor, utan man utifrån någon typ av engagemang och kunskap kan man bidra till den här processen. Och å ena sidan med kunskaper när det gäller enskilda sakfrågor, men också med värderingar och åsikter när det gäller, ja, hur tolkar de oss, hur uppfattar de oss, hur angelägna är vi för publiken. Så att det är två rör i den här dialogen som vi tycker är viktiga. Och det som över tid nu har mognat fram ganska mycket är ju att då, när vi tar till oss de metoder som finns i de sociala medierna, så handlar det inte om att öppna alla portar och släppa in allting, utan vad vi vill göra är att sovra fram det som är det kvalificerade, det relevanta och det intressanta i just den här dialogen. Därför att dialogen har förvisso ett egenvärde, men den är ju inte vår slutprodukt. Vår slutprodukt är ju fortfarande journalistik. Och det vi vill åstadkomma är ju egentligen en bättre journalistik helt enkelt. Därför att det är vårt uppdrag som public service media, och vi tror också att kravet från publiken är sådant att man faktiskt vill vara med och vill vara mer än konsument. Det här sysslar ju alla medier med. Jag ser annonser allt oftare i tidningsvärlden där det handlar om att försöka locka in människor i olika paneler, men vi tror ju, och jag hoppas, att vi som public service media, som de facto är ägt av publiken och finansierat av publiken, har en liten fördel av det, därför att egentligen blir det ju att medverka public service är ju att hjälpa sig själv idealistiskt sett, men det är ju de facto så också. Så det är funderingarna kring den dubbla dialogen. Den här bilden som heter ökade krav för att bli en auktoritet kan ju förefalla auktoritär, paradoxalt nog, i det här sammanhanget, men återigen, det är klart att vi vill vara alltjämt auktoriteter. För det är ju naturligtvis så att på bredden kommer vi fortfarande att ha väldigt mycket större möjligheter att ha en bredare generell kunskap än en publik. Samtidigt är det ju så att publiken samlat har ju tillgång till allting. Vi har inte kunskapsmonopol. Så att ett av de ökade kraven för att kunna få vara en auktoritet är att man kan vara en ödmjuk auktoritet. Att inse vad man kan och vad man inte kan, och vara mer öppen med det. För att kunna bibehålla den här rollen när publiken har tillgång till allting, så krävs det också att vi som enskilda journalister har en jäkla bra kunskap, unik och välgrundad, som jag har skrivit här. Men man kan inte komma undan med att ha fel längre, därför att de felen upptäcks. Och publiken kräver hela tiden ett mervärde, eftersom valen är så oerhört många för den som finns i publiken. För 10-15 år sedan så fanns ett fåtal kanaler i radio, och det fanns ett fåtal färre tidningar. Den digitala utvecklingen har gjort att det som tidigare var 100 val, medieval, är ju idag 1 miljon medieval. Och där kräver publiken att det man ska välja ut måste ha ett extra värde, och det tror vi att vi kan skapa. Det är det ena. Sen är det naturligtvis att personlighetens betydelse i detta enorma brus växer.
Vi tror ju att när tillgången på information och antalet möjliga val av medier växer så dramatiskt som det gör, både etablerade medier och sociala medier, så ställer det nya krav på hur vi uppträder som enskilda individer i public service-journalistiken. Så den här fragmenteringen som den här mångfalden bidrar till, den ökar både konkurrensen och avståndet, va? När konkurrensen ökar som den gör av olika skäl, dels därför att det bara därför att det är många medier att välja på, men dels därför att just nu är mediebranschen i en fruktansvärd press ekonomiskt. Det gör ju att man får skrika allt högre och ta till allt mer raffinerade metoder, om jag väljer det ordet, eller grövre, för att överhuvudtaget bli hörd. Det är ju en riktning, och det är ju en tendens i den medievärld som vi ser och som vi står inför, och där vi ser att när vi tittar in i framtiden så blir ju den tendensen förstärkt. Konkurrensen, mångfacetteringen, men också risken för någon typ av vulgarisering, som jag uttrycker det som public service-journalist. Det är ju en alternativ riktning. Den andra riktningen är ju just det här som vi då försöker skapa, att hela den här utvecklingen driver medierna mot att vara unikt kunniga och dialogiska med kunskap, analys och den lyhördhet som vi pratar om i de här sammanhangen. Och det är ju public service roll. Och i den situation som medievärlden befinner sig i nu så uppfattar ju vi att utvecklingen står väger. Går mainstream media i den ena eller andra riktningen? Ja, det beror ganska mycket på, tror vi, vad som händer med public service. Därför att vi är än så länge så stora och viktiga i det här sammanhanget, så att vi kan styra. Och det är klart att inte bara dialogen utan personligheten blir ganska mycket kärnan. För att ska man föra dialog måste man vara mer personlig, eller åtminstone person. Därför att man kan inte föra en dialog med ett objekt, utan man kan bara föra dialoger med levande människor. Och det måste vi bli bättre på att vara, tror jag. Och då kommer man till det här perspektivet med autenticitet. Person eller operson, vem vinner? Ja, det är naturligtvis en retorisk fråga i den här myllrande medievärlden. Det är klart att det krävs mer personlighet i hela medievärlden. För oss ställer det speciella krav. Autenticitet tolkat som verklighetsförankring är det som ger trovärdighet i det här myllret. För det är klart att nyheter blir ju någon sorts bulkvara på internet. De far omkring där och är totalt anonyma. Man har väldigt svårt att värdera på nätet vem har skapat en nyhet, vem är egentligen avsändaren. Och där tror ju vi att vi som företag, som public service media, har möjlighet att använda oss av dialogen och att bli, ja, verkliga, att vara människor bland människor snarast, är någonting av det som kommer att stärka vår förmåga att vara trovärdiga. För det är ju så att den som är anonym kommer aldrig att kunna uppfattas som trovärdig på samma sätt som den som känns igen, som är välkänd. Och för det nya i den här situationen är ju att den som kan erövra den här trovärdighetspositionen är ju inte bara vi i de etablerade medierna numera. Det är ju så att säga också kontentan av att det finns nya medieformer som är sociala, där det är faktiskt så att, ja, man kan faktiskt ha ett nätverk i en bostadsrättsförening, säger vi i medelklassen, eller hur man nu bor eller lever i sitt kvarter, där den som driver det interna nätverket i ett kvarter kan vara minst lika trovärdig, kanske mer trovärdig, än en anonym person i ett anonymt medium. Därför att det är det mönstret, det mediemönstret som nu håller på att växa fram. Och där gäller det hela tiden för oss som vill skapa en sorts samhällelig media att vara vakna och se att vi också måste framstå som lika mänskliga och nära som de som man faktiskt känner. Och det är lite av den här sista punkten, att vi behöver gå från att vara objekt, den gamla, mycket traditionella, fullständigt neutraliserade individen,
måste övergå till att faktiskt vara en levande människa av kött och blod som kommunicerar med publiken och som hämtar nyheter, ibland med hjälp av de som också är vår publik. Så det är ett väldigt viktigt drag i hela den här utvecklingen. En annan faktor som vi gärna tittar på är ju vad som är det lokala. Om man tar Sveriges Radios kontext så är det ju så att de lokala kanalerna i P4 är ju faktiskt mer än hälften av vår storlek. Där ligger ju nästan 2/3 av hela vår publik. Så det som, vad som är det lokala är alltid viktigt för oss. Och även i det sammanhanget så ser man att vad som är lokalt per definition håller på att förändras. Det är också någonting som vi hela tiden måste hålla ögonen på. Därför att tidigare har det lokala enbart handlat om en sorts geografi. I ett digitalt samhälle, om man kan kalla det, det vi lever i för det, eller ett informations- eller kommunikations- eller vad det nu ska heta, det byter väl namn varje vecka egentligen. I ett sånt samhälle så blir det lokala någonting lite annorlunda. Å ena sidan så kan man få det här med medborgardialogen tillbaka till så att säga, nätverket i kvarteret eller föreningen eller vad man nu har för privat kontext. Men det som jag kallar för lokal journalistik är ju en kombination av det som är geografiskt. Därför att det är klart att som fysiska varelser finns vi alltid på en viss plats. Och ju mer nära saker och ting händer desto mer relevant blir det. Men det lokala eller glokala kan ju också vara det som de facto bygger på mitt engagemang och mitt intresse. Därför att jag kan ju plocka in bilder. Om vi bara tar det, från vilken del av världen som helst och ha i min närhet hela tiden. Jag kan få information om vilken del av världen som helst. Om det är utanför min port eller om det är utanför en port i Tokyo, det spelar faktiskt ingen roll. Jag kan få in informationen, känslan och kunskapen där i alla fall. Så det här är en ganska stor utmaning för, det, för vår lokala journalistik. Att inte bara bygga den på geografi utan också bygga den på någon sorts mental geografi. Vad har jag i min skalle? Vad finns i mitt hjärta så att säga? Vad engagerar mig totalt sett? Och det är en väldigt intressant fråga för den lokala radion i Sveriges Radio. Och här är man ju lite tillbaka till resonemanget om vad den här ökade och splittrade mediestrukturen egentligen leder till. Ur kanske ett mer samhälleligt perspektiv, men för individerna specifikt. Skillnaden mellan allt som görs blir helt enkelt mycket större. Och de val man gör som mediekonsument, om jag fortfarande ska använda det, är förmodligen antika 2000-talsbegreppet. Men mediekonsumtionen kommer mycket, mycket mer att styra vad jag bygger min verklighetsbild på. Och blir det då väldigt stor skillnad mellan olika medier, så blir det också allt större skillnad mellan olika människor i vårt samhälle som ju ska bygga på en gemensam vision om demokrati. Och det där krånglar till det lite grann. Och som jag pekade på förut, att får man en stark kommersialisering av de stora medierna som bygger just på snarare ett ekonomiskt än ett demokratiskt intresse, så kommer det att appellera till vissa, medan klyftan å andra sidan också kommer att befordra en utveckling i andra riktningen. Och då växer, det är den klassiska informationsklyftan på ett sätt som förstärks av de digitala möjligheterna. Och även detta är för ett public service media som oss intressant att hålla ögonen på, att förhålla oss till. Därför att det definierar vår roll som public service media. Klyftan måste vi alltid ta hänsyn till och försöka överbrygga. Det är en del av vårt uppdrag att göra nyheter och program för alla. Och den här som är den sista bilden i den här serien går ju in på ett mer praktiskt plan. Men hur gör vi? Alltså dela ut, dela upp och fånga in. Det är ju liksom enkelt uttryckt vad allt det här på det praktiska planet handlar om.
Vi lever i en värld där allt är sökbart. Ingen vill leta. Man vill ha det nu och man vill ha det lätt tillgängligt. Det gäller nyheter, information, allt det som medier förmedlar. För oss innebär det en stor förändring i vårt arbete. Vi måste stycka upp allt det vi gör i små bitar och ge varje liten bit ett namn. Och det där är ett jäkla jobb. Så det som betraktas som en självklarhet på utsidan, det är klart att man ska kunna söka allting, skapar enorma merarbeten för oss internt. Och det måste vi lösa för att kunna klara den här utvecklingen och tillgodose de publikintressen som finns. Att allting ska vara delbart och möjligt att bädda in är ju en ny sak för oss. Vi som traditionella public service media har ju tidigare tyckt att vi bevarar vår trovärdighet bäst om vi så mycket som möjligt håller inne på vår information, att ingen kan peta på den eller flytta på den eller på något sätt göra det otydligt var det kommer ifrån. Det funkade fram till för några år sedan. Idag är det tvärtom. Att om man inte delar med sig, delar ut, gör materialet tillgängligt i små bitar, så ifrågasätts vi. Så det som igår skapade trovärdighet skadar idag trovärdighet. Så här har vi helt tänkt om. Idag kan man ju bädda in nästan allting vi gör. Man kan plocka P1 och lägga det på sin blogg. Man kan ta radiosportens elitserie hockeymatcher och lägga på sin lokala tidningssajt. Man kan i stort sett plocka vilka delar som helst av vårt innehåll idag och lägga på andra. Eller på sin egen sajt. Vi bygger upp publiksamtal. Alla nyhetsredaktioner ska varje år träffa en grupp i publiken öga mot öga för att få en diskussion om nyheterna. Hur låter de? Vad förstår man? Vad är intressant och relevant? Vi bygger upp publiknätverk som är datastödd kontaktbok egentligen, där publiken eller de som finns i publiken kan anmäla sig. Vill ni vara med i vårt nätverk? Vi är intresserade av era kunskaper. Vi gör en jättepilot i Jämtland där vi hade jättekonstiga bakterier i vattnet för något halvår sedan, och hade de haft 10 rörmokare i sitt publiknätverk tror jag att de hade fått många intressanta kommentarer. Så det är någonting som vi håller på att försöka bygga upp. Likaså med kommentarerna, där vi ju har haft en stor debatt i Sverige nu på hösten. Hur anonymt och hur lättillgängligt och hur fritt ska det vara? Där vår hållning är att kommentarerna handlar ju om vad vi vill skapa för journalistik i grunden. Vi vill ha den kvalificerade kommentaren. Vi vill att man ska kunna vara anonym. Man ska inte behöva logga in. Men allting handlar om att stärka journalistiken. Det är inte så att säga en fri yta på nätet för att uttrycka både acceptabla och oacceptabla åsikter, utan det här är en del av vår journalistik. Och den öppna länkningen, som väl är kanske den mest traditionella av de här delarna överhuvudtaget, den är fortfarande viktig tror jag, att kunna i anknytning till nyheterna på webben, så tror jag det är bra att hela tiden visa på källor, länkar där man kan fördjupa ytterligare och där man kan nå några andra analyser. Så det här är i stort sett komprimerat vad vi menar med journalistik 3.0. Tack ska du ha. Det finns ju en mycket diskussion i chatten här. Och vi ska inte fastna i den nu, för jag tänkte att vi sparar diskussionen till slutet. Men Cecilia Nilsson, frågan som jag tycker vi kan ta direkt här. Kan du utveckla det här om mental geografi, det lokala kontra det globala? Hur tänker du? Jag gillar frågan, för det är nog den svåraste av alla man kan ställa med anledning av detta. Nej, men vad jag menar är att den yttre geografin är naturligtvis det rent fysiska. Den inre geografin är vad jag har i skallen. När vi har definierat lokal radio, om man håller sig till det, eller lokala webbsidor, så har vi enbart utgått ifrån den fysiska geografin. Vad jag har i min närhet. Men så att säga, enkelt uttryckt, internet har ju gjort att hela världen, alltså i min
mentala geografi har det nu kommit en jäkla massa invandrare. Jag kan plocka in precis vad som helst. Så det som är lokalt för mig som individ, som tidigare kanske var liksom, man åkte till affären och handlade, man hade barn i skola eller man hade sina äldre familjemedlemmar i någon annan typ av samhällelig omsorg. Alltså alla de här väldigt konkreta, näraliggande sakerna. De konkreta, näraliggande sakerna blir ju fler. Om jag kan också, när jag i mitt hem plockar in en gatstump i Tokyo eller en bergstopp i Norge eller vad det än är som är intressant för mig, så nyanseras ju bilden av en människa. En människa som lever i en lokal kontext är inte bara någon som lever på en jordplätt. Det är också någon som har intressen och engagemang för olika saker. Och då växer ju komplexiteten och dynamiken i de här individerna. Men det är ju också någonting för oss som vill erbjuda intressanta innehåll. Någonting att ta hänsyn till. Det betyder att då kan vi inte bara tänka på jordplätten publiken står på, utan måste ännu mer tänka på, men vad intresserar de här människorna? Vad är viktigt för dem på det stora hela? Och det är det som är så att säga leden lokal. Det är lokalt på hela jäkla jordklotet. Det här kan bli hur abstrakt som helst, men jag tror ändå att man kan se att det finns ett antal saker som man kan plocka in via nätet. Det är ju inte en dator längre, men nätet finns i varje ficka på oss. Så det är klart att det som engagerar är också lokalt. Det är egentligen vad jag menar. Mm. Ja, det känns som vi kommer prata mer om det om en liten stund. Vi går över till Tove, tänker jag mig. Vi byter plats. Mm. Och ni har ställt massa frågor här. Jag plockar upp dem, så tar vi dem i slutdiskussionen, slutpratandet. Jag sparar alla frågor tills dess. Blev det någon sorts myrornas krig där? Men jag dök upp igen. Hej! Ja, så där någonting. Alla människor finns där. Ja, precis. Jag har suttit och lyssnat och också läst chatten under tiden. För jag är så här multitask-människa. Nej, men jag tyckte det är många spännande frågor som kommer där. Jag hoppas jag kan svara kanske på några. För att jag är då chef för nyhetsreportergruppen på Ekot. Som är allmän reporter och några specialreporter. Och det man kan undra är då, hur gör vi med journalistik 3.0 i verkligheten? Och till att börja med så vill jag ju säga att vi är ju inte där ännu. Men vi är förhoppningsvis på väg dit. Eller vi är någonstans där i processen kring att jobba med journalistik på ett annat sätt. Och där det handlar mer om det personliga, de personliga relationerna och kontakten med publiken. Och det var någon som frågade här, men jag vill inte ha kontakt med publiken eller med medierna. Jag vill att de ska berätta saker för mig som jag inte redan kan. Och det ska vi ju fortsätta med förstås. Vi ska ju kunna ge analyser och större sammanhang och så. Men det finns ingen motsättning i att man också har en god relation med publiken. Och goda journalister har ju alla tider haft väldigt bra relationer med människor, och det är därför man har fått mycket av sin input. Om det sen är från grannen eller från kommunalrådet som man intervjuar en gång i veckan, som matar en med lite idéer. Men med det här, med den nya tekniken egentligen, har ju gett oss möjligheter att ha kontakt med mycket, mycket fler människor. Och det vore ju korkat av oss att inte utnyttja den möjligheten. Då också människor som vi inte hade haft möjlighet att ha kontakt med annars. Jag har ju bara möjlighet att träffa några av mina grannar varje dag. Eller några experter eller politiker. Men om jag kan finnas på Twitter och ha kontakt med 1500 personer, kanske inte varje dag, men då i alla fall, och de finns där i mitt flöde och jag finns i deras, så har vi i alla fall breddat kontaktnätet lite mer. Och det vet ju alla som har jobbat med journalistik på något sätt, att det är ganska få som ringer till oss eller som mejlar till oss eller skriver brev. Det är en väldigt liten krets som tar kontakt med oss på det sättet. Men om man vågar göra sig tillgänglig på andra plattformar, så blir det plötsligt många, många fler. Och då kan man, och då blir det någon sorts utbyte av idéer och synpunkter som kan vara väldigt fruktbart, så tänker jag mig. Och hur gör man det då i praktiken? Jag tror att vi använder ju många olika sätt att försöka få bättre relationer med publiken. Och publiken är ju stor, det är ju allt från
en lyssnare till en experter eller informatörer eller vem det nu är. Liksom. Det är ju samhället egentligen som vi vill ha kontakt med. Jag är en väldigt stor förespråkare av Twitter som jag tycker är ett väldigt trevligt forum och som jag har använt mig väldigt mycket av som reporter. När jag har jobbat som reporter själv. Men vi använder ju oss ju också av Facebook till exempel. Kommentarsfälten tycker jag att vi har börjat jobba mer aktivt med. Vi är fortfarande de öppna även om vi inte har kommentarsfält på alla artiklar som många medier har haft förut. Och där tycker jag att vi har börjat använda dem lite bättre på sista tiden. För att där har journalisterna mer och mer börjat förstå att de bör finnas där och prata med, svara på frågor och de kommentarer som kommer in. Och det ger faktiskt också ganska mycket input för oss. Och sen så använder vi håller på att testa nu olika söktjänster för sociala medier. Det är också spännande tycker jag, för då kan man lägga upp sökningar för ämnen som man jobbar med. Och varje dag få ett antal mejl med länkar. Och då hamnar vi ju i till exempel, det finns jättemånga olika nätforum. Flashback och familjeliv och allt vad det. Och om man då kan få träffa där, för de kan ju vara väldigt stora och svåra att jobba med. Men där finns det ju en massa verklighet som vi inte har tid att finnas i hela tiden. Men om man kan få någon sorts hjälp att landa i den. Så att det är också någonting som vi jobbar med. Men många redaktioner, jag tänker också många företag som jobbar med att publicera sig på olika sätt, eller myndigheter, använder ju, upplever jag i alla fall, sociala medier som en publiceringsplattform i hög utsträckning. Och det är lite synd, för att det är inte så värst socialt. Det blir ingen skillnad egentligen från hur vi har gjort förut. Det är bara att vi tror att vi når fler med vår, liksom, vi säljer oss själva på fler plattformar. Men det är fortfarande samma envägskommunikation. Och då har man lite missat, tycker jag, vad poängen med de här möjligheterna som internet ger oss. Att vi faktiskt kan kommunicera med varandra. Och att det någonstans blir en gemensam process i vad som jobbas fram. Sen har vi som journalister ett stort ansvar som inte bara är att vi ska snacka med folk. Men det är en del i det i alla fall, tycker jag. Och som journalist, när jag började jobba mycket mer aktivt med sociala medier, så blev mitt jobb mycket roligare. För att det är ganska ensamt det här jobbet när man sitter och verkar fram sina idéer på kammaren. Och sen så ska man göra färdigt sina inslag och så vågar man inte berätta för någon vad det är man håller på med. För det ska vara så himla hemligt. Och sen så ska de sändas. Och de har redan gjort färdigt uppföljningarna innan nyheten går ut. Och så sänder man det under en dag eller tre dagar eller någonting. Och sen så är man helt slut. Och så är man glad om man har fått 5 mejl. Och att majoriteten inte var att man borde hängas. Så. Och det här är liksom en annan modell. Där man faktiskt kan också våga släppa lite mer på det här hemliga. Och det har jag försökt experimentera lite med. Att vi liksom kan faktiskt berätta lite vad det är vi håller på med medan vi jobbar. Och då kan man både skapa intresse, det är också reklam, men vi kan skapa intresse för vad vi håller på med, men vi kan också hinna få input på vad det är vi håller på med. Visst, det är jättespännande med att titta på för tidigt födda barn och vården av dem, men borde ni inte också titta på det här? Och så kan man kan ju ändra sin vinkel, eller man kan få ytterligare input i vad det är man ska göra. Så att det tänker jag mig, att vi borde kunna vara mindre hemliga med vad det är vi gör. Och jag hoppas att vi kommer kunna använda. Och det gör vi ju. Ja, jag ska säga att vi använder ju Twitter delvis så nu. Vissa av våra reportrar. Men jag hoppas att vi också ska kunna använda vår redaktionsblogg till exempel så. Framöver att berätta att nu håller vi på med det här. Har ni tankar kring det, så är det de här reporterna som jobbar med det. Och att vi kan liksom redan där berätta vad det är vi gör. Så det är väl en variant. Sen så efterlystes det exempel här, såg jag i chatten. Jag tänkte jag skulle kunna dra några exempel som där vi faktiskt har, där jag tycker att vi har åtminstone kommit en bit på väg med det här journalistik 3.0. Ett fall är som jag ofta brukar dra, och det är för att jag själv har gjort det. Det är inte för att det var så fantastiskt, men det var i alla fall en mamma som skrev på Twitter om att hon skrev på ett överklagande till länsrätten, tror jag det var, om att hennes son inte fick gå i skolan. Och det var bara så mycket hon hade skrivit en mening. Och det lät ju jättekonstigt. Så att då skrev jag till henne. Det där låter ju konstigt. Vad är det som har hänt? Varför får han inte gå i skolan? Och sen så fick hon och jag kontakt. Och så kopplade vi in Ekots skolreporter Bengt Hansell på det där.
Och så började vi jobba ihop och då visade sig att den här pojken hade ADHD och det var väldigt knepigt för honom i den vanliga skolan. Det hade inte funkat där. Och då har skolan och kommunen en skyldighet att ordna skolplats för honom, men det hade de inte lyckats med. Och så då bestämde vi att det här måste vi berätta naturligtvis. En pojke som inte får gå i skolan, han har inte varit i skolan på ett år. Och så kollade vi samtidigt upp det traditionella sättet och som journalister jobbar. Finns det några siffror på det här? Och det fanns det. Det var ju tur att det fanns. Och då visade det sig att det var ett ganska stort problem. Det var flera hundra barn i Sverige som inte går i skolan. Då kunde vi koppla ihop det. Och så berättade vi under tiden vad det var vi höll på med. Vi håller på med storyn barn som inte får gå i skolan. Imorgon i Ekot så hör du pojken som säger att han tror att han är det enda barnet i Sverige som vill gå i skolan men inte får. Och så. Och då kunde vi både få en dialog under processen och sen när vi började publicera storyn så fortsatte vi att berätta vad nästa, liksom, hur vi tänkte oss nästa steg och fråga vad människor hade för synpunkter. Och under den här dagen så fick vi in, jag tror aldrig vi har fått in så många tips under en dag. Så när vi sände den där nyheten, inte jag i alla fall, har inte fått det. Det var ju hur många föräldrar som helst som hör av sig med sina barn som inte fick gå i skolan av olika skäl. Tänkte att det funkat. Det är ett exempel. Men sen så finns det ju mindre exempel som är till exempel hur man ganska enkelt kan använda Twitter som ett sätt att publicera sig. Där min kollega då Bengt Hansell som är skolreporter till exempel har twittrat från debatter i riksdagen. Han gjorde det i våras. Hela tiden satt han och twittrade och vi bäddade in det på vår sajt. Och då var det Jan Björklund som höll något anförande där. Var på någon på Twitter svarade Bengt att det där han säger nu, det är inte sant. Det stämmer inte. Det är så här istället. Och då kunde Bengt ganska snabbt ta sin mikrofon och så sprang han ner till Jan Björklund när han pep ut ur plenissalen där. Och så kunde han ställa en fråga om det. Varpå det visade sig att det här som Jan Björklund hade pratat om i en liten bisats. Det var liksom ett ganska stort nytt förslag som regeringen skulle presentera nästa dag. Och då hade vi med hjälp av expertis som faktiskt fanns på Twitter. Vi hade inte hittat det annars. För han hade inte möjlighet att snappa upp det så snabbt i flödet att det där var. Att det där inte stämde med vad man hade sagt tidigare. Så det blev nytt, helt enkelt. Och det var en ganska enkel sak. Ett annat exempel är där det blev väldigt mycket rykten på, ja, efter den här Stockholmsbombaren i december. Efter den självmordsbombaren så är det väldigt mycket rykten som florerade kring att det skulle komma nya attentat. Och det spreds sms-rykten och sådär. Och de här spreds ju på Facebook och Twitter också. Och då vid ett tillfälle så var det att man uppmanades att utrymma hela Åhléns City i Stockholm tror jag. Och då ringde jag ganska snabbt till Stockholmspolisen som sa att det är bara ett sms-rykte, det där kan ni bortse ifrån. Och så kunde man liksom, kunde jag skriva det där, att så här säger Stockholmspolisen och det är mycket sådana rykten i omlopp och så. Och så kunde man liksom. Och det var ju inte någonting vi publicerade på vår sajt eller i radio eller någonting. Men däremot så kan man, där kan man ha en roll i det sociala. Så någonstans tänker jag mig. Och där är nyckeln någonstans, den här personliga trovärdigheten som Björn var inne på. Att jag tror att det mer och mer kommer bli så att man bygger sitt eget varumärke kan man väl kalla det då. Eller sin egen personliga trovärdighet. Och det bygger ju också på att man finns, att man är en person, att man inte är den här myndigheten eller mediet i första hand, utan att man kanske är en trovärdig person till att börja med, oavsett var man jobbar. Där någonstans tror jag att jag stannar så länge. Mm. Bra. Jättespännande. Det händer så snabbt här i chatten så jag hinner inte riktigt med allting. Om man ska lyssna samtidigt, vilket är bra om man gör. vi kan ta några frågor till dig direkt här. Det kommer jättemånga här. Jag har inte ja, precis. Tyri Askelöf säger så här. Om flera publicerar, i princip vem som helst kan göra det. Borde journalistens roll förändras till en mer analyserande roll? Eller? I det korta snabba nyhetsflödet finns inte mycket analys. Ja, men jag tycker absolut det. Alltså att vår roll blir ju mer av analys och att sätta saker i ett sammanhang. Och det är det. Det är en av de saker som vi kan och som är vårt jobb. Mm. Det här snabba nyhetsrapporterandet ska vi också göra. Men
så istället. Ska vi se vad som händer.
Hej, hallå. Nu är vi tillbaka här igen. Vi hoppade ur det trådlösa nätverket. Vi fortsätter. Så. Är det jag som ska? Ja, du får fortsätta och hålla lite lådan. Ska se om jag kan komma åt den här. Hej, jag får fortsätta prata här. Det här är ju ungefär som en direktsändning i radio. Man pratar fast man vet inte riktigt vad man ska säga till dess att tekniken har löst sig. Så är man så här, de springer runt i kontrollrummet. Jag ser vad som händer. Man får så här direkt rapportera när man inte vet vad man ska säga. Då ska jag titta på frågorna helt enkelt. Och de ska finnas här. Jag vågar nästan inte peta på någonting nu. Ja, du kan, inte... den kommer inte hoppa över. Det var det trådlösa nätet som... Okej. Okay. Så det var nog inte... Det var någon här som frågar hur mycket vi använder oss av forum som till exempel Flashback för att leta nyheter. Jag var inne lite på det att vi håller på att testa olika sökfunktioner för att kunna hjälpa oss att söka i nätforum eftersom det är en ganska stor materia. Jag tror inte vi har inte kommit jättelångt där, men som de flesta journalister och nyfikna samhällsmedborgare så är vi väl inne på Flashback då och då. Men vi skulle nog kunna använda det mer klokt och mer aktivt på olika sätt. Mm. Om det är svar på den frågan. Sen är det några frågor som är riktade till Björn, men de kanske vi kan ta när vi är igång. Jenny, kan ni ställa er där så länge så fortsätter vi som det är. Så får ni dela den där micken på något syskonlikt sätt. De första frågorna är till dig. Mm. Men vi kan göra så här, så kan du säga till när jag har fel. Nej, men när det gäller huruvida vi kommer att vara kvar i 1.0 för alltid eller inte. Alltså, det är en sån här underbar fråga som man kan svara både ja och nej på. För att perspektivet av att vi ska fortsätta vara yrkesmässiga journalister som har journalistiska utgångspunkter och som ska försöka på något rimligt vettigt sätt skapa någonting som påminner om en sanning eller en opartisk bild av förloppet, det kommer vi alltid att vara kvar i. Annars har vi ju inget existensberättigande, då kan vi ju lämna fältet fritt för alla de andra. Däremot kan man väl säga att själva processen just nu är ju att 1.0 ska bli 3.0, men att 3.0 väldigt mycket består av ingredienserna från 1.0. Jag ska inte göra några matlagnings- eller receptanalogier, men jag tror ni ändå kan ana er till hur jag menar, att grundkryddan i 3.0 är 1.0. Så långt kan jag sträcka mig som receptmakare. Men om man tittar på din presentation där så är det ju att 1.0 och 2.0 blir ju 3.0. Ja. Och det är liksom inte att 3.0 är en ny storhet som inte har någonting med det tidigare arbetssättet att göra. Utan det är det tidigare arbetssättet plus ett nytt sätt att tänka som tillsammans blir någonting nytt. Exakt. Ja. Ja, man uppdaterar det man en gång var. Vi ska se... Vilka i publiken är det som har tid och vill och orka bidra? Är det samma personer som kommenterar idag? Det där är ju, det är klart att det är en viktig fråga. Vilka är det som vi når på det här sättet? Om vi pratar om, nu pratar vi väldigt mycket om publikkontakt via nätet. Och det är ju naturligtvis en viss typ av människor. Och det var ju en viss typ av människor som ringde till oss förut. Eller som fortfarande gör det förstås. Och ringer och skriver brev. Och det är en liten krets kan man tycka. Men där är ju också vårt jobb, och det är det vi också är experter på, att hitta, förhoppningsvis i alla fall, att hitta de som inte har en röst och som inte vill självmant göra sig hörda eller berätta vad de har varit med om. Nej, men, och, alltså, jag tror att det är klart att merparten av publiken kommer alltid att förhålla sig så att säga svalt reserverade till att aktivera sig. Alltså de flesta, alltså vårt jobb är ju egentligen att kolla vad som händer i världen medan folk är på jobbet, enkelt uttryckt. Och det ska vi fortsätta med. Vi kommer inte kräva att alla människor ska engagera sig i vårt jobb. Men, å ena sidan, alltså det är två saker man kan säga. Det ena är att vi öppnar oss för de som ändå vill det. Det är ett par procent vad vi kan se hittills. Sen tar ju vi ett eget initiativ. Jag nämnde det förut med publiknätverk som vi nu då testar.
när vi... I alla fall i Östersund, så att utifrån den piloten vi gör där nu så ska vi undersöka om det går att göra. Ska vi se om vi kan använda andra micken. Skrik till i chatten om ni inte hör nu. Eller gör förresten om ni hör istället. Det andra blir så konstigt. Vi hör, vad bra, fint. Ska vi flytta på oss? Okay. Då får du ta tillbaka den här. Mm. Så. Vad vore livet utan tekniktrassel? Det är det här som är det härliga med direktsändningar, eller hur? Ja, men det är ju enda gången man skäper till sig. Mm. Precis, det går ju ordna. Men vi hade tur att vi satt i samma lokal, så vi hade lite redundanta datorer som vi ändå kunde fortsätta med. Ja, nu har jag ju ingen alls koll på vad ni har sagt i chatten så länge. Ja, ni får väl nästan fortsätta prata så får jag komma in med frågor. Mm. Ja, men vi pratade lite om det här med vilka det är som vill och orkar bidra. Jag fortsätter kolla på din frågelista här som du har sparat, Bengt. Bra. Och det var bland annat det här med, just det var kommentarsmöjligheten. Var det Maria Nilsson som skrev här att det är många medier som stänger av den för att det är problem med nivån på inläggen och det kanske finns en risk för samma problem här. Och det kan det ju såklart finnas. Men det är, de måste vi kunna hantera och vi måste ju kunna, jag tror också att på vissa håll så är ju inte det alls ett problem med till exempel kommentarsfält. Ni vet våra program som Tendens till exempel har helt fantastiska diskussioner i sina kommentarsfält och där dyker det aldrig upp troll eller problem utan där är det liksom en öppen diskussion om de ämnen som programmen handlar om. De har liksom lyckats skapa någon atmosfär där av öppenhet och dialog. Och där funkar det jättebra. Så att det handlar nog återigen där om den personliga närvaron kanske. Som ju faktiskt när man som journalist visar sig i kommentarsfälten och svarar. Så blir tonen plötsligt en annan, i alla fall min erfarenhet. Ja, nej, men det tycker jag också är väldigt tydligt att på samma sätt som man ska understryka att vi håller på att lära oss, för så är det ju. Alla de här sakerna är ju relativt nya som kunskapsfält om man jämför med alla andra kunskapsfält vi står på. Så det är klart att egentligen tycker jag att varje kvartal gör man nya insikter och utvecklar sitt sätt att använda de här sakerna. Där jag tycker att det här exemplet med kommentarerna är så jättetydligt att så fort vi som journalister uppträder i kommentarsfälten så förändras tonen. För ett halvår sedan, eller åtminstone för ett år sedan, var vi inte så tydligt medvetna om att det är på det sättet. Och det är naturligtvis väldigt uppfordrande. Och sen ska jag också vilja komma tillbaka till det här att allt det här kräver ju otroligt mycket aktivitet av oss. Och då landar man i det här att de nya digitala redskapen aldrig kommer att invadera journalistiken därför att det finns rent mänskliga begränsningar. Vi måste sovra ganska hårt i alla de här sakerna och just hitta det som är strikt intressant och relevant. Det som är bäst i hela den här diskussionen. Tyri Asklöv tar upp en sak som kanske är lite viktig. Det har vi ju talat om. Jag vet att skolan också jobbar mycket med det. Källkritik. Alltså, tidigare så var ju källkritik något man började med på universitetet. Tidigare så var böcker sanna om man skrev av dem. Idag är det någonting, så fort man söker fakta så behöver man faktiskt förhålla sig kritiskt till det. Är det så att det här också innebär, inte bara en förändring av journalistiken, det innebär också en förändring av medborgarnas förhållande till den informationen man får. Att vi blir lite duktigare på att faktiskt själva ifrågasätta det vi har. Ja, dels det. Men, och det här har många dimensioner tycker jag. Jag tycker att man kan peka på Oslobomben Utöja. När man talar om förväntningar och hur en publik utvecklas. Därför att det vi gjorde inom Sveriges Radio var att avvakta lite med direktrapporteringen. Vi lyfte inte ut en massa program och satte igång långa direktsändningar så fort vi fick veta vad som hade hänt. För att vi ville ha en lite djupare kunskap. Och det fick vi ganska mycket reaktioner på. Man tyckte att vi så att säga svek publiken som satt och väntade på mer information. Medan vad vi gjorde var att vi då försökte ta fram information. Jag såg då att i vissa andra medier
så satte man igång att spekulera kring vad som hade hänt och vem som hade gjort det. Bild på er två. Ge den dator skiten. Nej, nu dör den. Nu dör den igen. Ja, men då får ni komma hit och ta ni den här datorn. Min gamla, jätteäldsta dator är bäst. Så, varsågod. Ska vi plocka ner den. Ja, jag var någonstans i trakten av Utöja. Vad jag menar är att det växer ju fram en massa förväntningar i publiken som lär sig analogt med att vi lär oss att hantera alla de här sakerna. Det som hade vuxit fram den här gången var ju en enorm förväntan på att så fort någonting händer så ska man omedelbart få veta det. Och då är det säkert så att man som lyssnare känner sig jäkligt frustrerad över att man inte hela tiden får en informationsflod som man är van vid. Samtidigt kan det ju vara så i den långa förlängningen, på tal om källkritik då, att publiken på sikt kanske också lär sig att det kan finnas fördel med att ett media inte rapporterar i samma ögonblick som Flashback rapporterar om vem som möjligen kan ha gjort vad. På samma sätt som att på en riktigt bra restaurang kanske inte maten kommer in om exakt 3 sekunder för att någon håller på och lagar. Nu är jag inne på mat igen. Men därför att någon faktiskt kommer att göra en ganska välanrättad måltid. Så vad detta pekar på är att det finns ju en fälla att gå i både när det gäller snabbheten och en fälla att gå i när det gäller att lita för mycket på diffusa eller oklara källor. Hittar vi någon mer fråga här som... Vi har varit inne på det där redan, om fler publicerar så förändras rollen till mer analyserande, och det är ju precis det. Och källkritik är ju det är ju bland de saker som vi ska vara bäst på. Så att där måste vi ju finslipa den rollen. Alltså vår trovärdighet tror jag är det som blir vår överlevnad. Om public service överlever liksom 50 år fram i tiden, så är det ju för att, då är det inte för att det finns för få nyhetsförmedlare som vi behövs, utan för att vi kan ge någonting annat och för att vi kan ge trovärdighet och information som man kan lita på och analys av komplexa skeenden. Och det får man ju inte på Flashback eller vad det nu kan vara för nyhetsforum som pumpar ut snabba nyheter, utan vi har ju möjlighet att ge någonting annat. Ja, och som Om man ser just det här ur ett publikt perspektiv, om man väger ihop den nya tekniken, enkelt uttryckt, all den information som finns på internet, så ser man ju hur radikalt förändrad hur radikalt förändrad situationen är. Därför att idag finns nästan all information, den finns någonstans. För 15 år sedan ägnade vi som journalister oss åt att leta just efter information. Idag kan alla hitta mycket av den information som vi förr gjorde journalistik av. Den finns tillgänglig för alla.
Och vad det innebär är ju att det finns 1 000 miljarder informationer att ta ställning till, och vår roll blir ju då att sovra i den floden och hålla fram det som är viktigt, intressant, relevant och möjligen spännande och kul. Så att det är en helt ny roll att inte bara hitta informationen utan att göra någonting vettigt av den, både kommentera, analysera och välja ut det som är intressant och slänga det i papperskorgen som hör hemma där. Nu står vi ju två chefer här på olika nivåer visserligen, men ändå så har vi fått en fråga här: hur jobbar Sveriges Radio internt för att utbilda sig i journalistik 3.0? För det är ju det där någonstans förstås. Arbetet ska ju försiggå bland reporterna, inte i Björns och mitt huvud. Nej. Hur gör vi? Ja, alltså, det vi gör ganska mycket just nu är ju att formulera oss, ska jag säga. Vi formulerar vad vi vill. Tekniken i sig är ju inte så jäkla svår. Du ska ju lära mig Twitter och klarar ja, precis, du det så... Jag tänkte precis ge dig en liten känga där. Ja, jag förekom det. Det är ju inte tekniken i sig, eller vad ska man säga, handgreppen som är svåra, utan det är ju någon sorts attityd till de här sakerna som är avgörande. Och som sagt, tillbaka till det här, ut ned från elfenbenstornet, sök kontakt med de som kan mer än vi själva. Alltså bara den grundinsikten är väl just nu, tycker jag, den starkaste utbildningen. Det handlar om att argumentera och förklara hur vi tänker, ungefär som vi gör nu. Men det handlar också om att det finns ju vissa reportrar som är intresserade av att jobba på det här sättet och som på ett sätt driver då utvecklingen, för då visar man ju, då ser man ju goda exempel, och då kan man också få inspiration till att vilja jobba mer på det här sättet själv. Och det tycker jag är ganska explosionsartat. För ett år sedan vet jag inte om vi var en handfull Sveriges Radiojournalister som twittrade aktivt. Nu är det ju de flesta nyhetsreportrar, upplever jag, har åtminstone ett konto. De använder den kanske inte jätteaktivt, men det finns i alla fall där. Så man ser någon sorts potential i det och i andra sätt att ha en dialog med allmänheten och publiken. Så att där någonstans börjar ju processen. Och sen så finns det naturligtvis att vi utbildas. Det finns utbildningar internt till exempel. Det du sa förut, Tove, när du pratade ensam, ja, om att kanalerna, eller att det används som kanaler väldigt mycket. Sociala medier blir bara ytterligare några kanaler. Vi hade tv, radio, vi hade tidningar förut. Nu har vi Facebook också, men det är fortfarande en kanal. Och att fokus inte ligger på vad det innebär för kommunikationen att vi har tillgång till den här direkta interaktionen. Och är det så att är det där som man måste lägga krutet för er? Alltså, ni behöver inte lära er Twitter, men ni behöver lära er dialogtekniken på något sätt. Ja, jo, nej, men precis, och det blir ju förlängningen av att man bara inser att man behöver göra det. Därför att bara det är ju en insikt. Att gå från 1.0 till någonting nytt är ju en relativt stor förändring. Och precis som du säger, Tove, så är det ju den förändring som pågår är ju på ett sätt dramatisk. Vi pratade om det förut, att det här är den största förändringen som egentligen har hänt, i alla fall Sveriges Radio, i vår medievärld, sen vi gick från att klippa band, rent fysiska plastband, till att redigera i datorer, vilket kanske inte överhuvudtaget påverkade publiken, men det var en oerhört stor omställning internt, och den tog många, många år. Det här går mycket, mycket fortare just nu. Alltså attityden till relationen till publiken, insikten om att man behöver vara med publiken i sitt tänkande. Det är en väldigt stark trend, ett starkt stråk i vår utveckling nu. Men däremot får man ju, om man ska vara lite självkritisk, så ser fortfarande våra Facebook-sidor väldigt mycket ut som så att vi lägger ut länkarna till våra färdiga reportage, och så ligger de där och så hoppas man att någon skriver någonting snällt om hur bra det var. Och så där, det används ju väldigt mycket så fortfarande som en publiceringsplattform, eller möjligen Twitter som ett researchverktyg. Många journalister lärde sig att man kunde söka på hashtaggar under den arabiska våren nu, att man kunde liksom söka och så kunde man få läsa Twitter flöde från människor som fanns på Tahrirtorget och sådär. Och det var ju fantastiskt. Men det är ju inte heller en dialog.
Det är liksom ett sätt att hitta folk, och det är ju vackert så. Men det är, och där någonstans tror jag att ganska många av oss är. Vi kan publicera oss och vi kan leta nyheter, men det här kommunikationen och den fulla potentialen i det här, den är vi inte alla, har vi inte alla landat i. Nej, och jag är inte ens säker på att alla kommer att göra det, därför att jag tror att konsekvensen av det jag själv säger, att vi går från att vara opersoner till att vara personer, till att bli mer liksom levande människor, reportrar, programledare av kött och blod, då kommer man ju också in på ens personlighet. En del är ju fruktansvärt kommunikativa. Andra är det inte. Det är kanske därför du twittrar och inte jag. Jag vet inte. Men alltså det är också så att olika, liksom vi alla, olika människor förvisso i samma yrkesroll har olika styrkor och svagheter. Och det är ju också liksom en ny sak att förhålla sig till när man jobbar som chef. Att inse att det här passar inte alla. Men det passar några, och då ska man liksom se dem och försöka stötta dem i det. För något år sedan så gav en, jag vet inte om hon är journalist eller författare eller vad man ska kalla den för, Tara Hunt heter hon, en kanadensisk skribent, social media människa i alla fall, en bok som heter, hon skrev en bok som heter The Woofy Factor, där hon talar om betydelsen av socialt kapital. Och det här är något jag själv kan märka i samband med att vi har nya SSMV webbinarier, så är jag ute väldigt mycket, och då får jag hemskt många som kommenterar även helt andra saker som jag skriver, men däremellan, om det går en månad däremellan, så syns jag inte. Och det måste ju vara extremt viktigt för en journalist som använder sociala medier, att man faktiskt vårdar det här kapitalet som gör att man blir lyssnad på och att man blir tilltalad. Har ni några funderingar över socialt kapital och sociala medier? Nej, men det måste ju vara precis som du säger, vill man framträda som ett subjekt och som en autentisk person, så gäller det att hela tiden upprätthålla kontakten. Och där kommer vi tillbaka till att någonstans har det här sina rent praktiska och fysiska begränsningar. Och jag ser de begränsningarna på gott och ont. Därför att det innebär att vi aldrig helt kan, som någon frågade här, träda ut ur den här 1.0-rollen. Vi kommer att i någon mån förbli på ett visst avstånd till publiken, men vi kan minska ner det. Allt handlar ju om vad man hinner med, helt enkelt. För det finns gränser. Mm. För det blir på samma sätt som all kunskap plötsligt trillar upp på ytan och blir tillgänglig, så blir i nästa skede alla redskap också uppe på ytan och blir tillgängliga. Men allting måste sorteras, och man måste till syvende och sist ha tid att göra handgreppen. Och det är också därför, precis som du säger Tove, som vissa av våra Facebook-sidor inte är dialogiska utan monologiska. Och det går ju tillbaka till det praktiska. Vår produktionsapparat, om jag uttrycker mig så direktöriskt, är ju så att säga byggd i en annan verklighet. Vår produktion är tänkt i en annan verklighet, och vi försöker fasa in det här nu. Och det är klart att kommentarerna är ett sånt område. Vi hinner inte vara överallt, för då blir det inte gjort någon 1.0-journalistik. Och vi måste vara ute och jobba på fältet och vara bland våra källor. Mm. Så att det här är verkligen någonting som syntetiskt håller på att växa fram med de begränsningar vi har just nu. Ja, precis. Jag tänkte bara, alltså, jag kan förstå liksom ekot, eller där man, alltså, traditionell journalistik, det här breda. Men om man tycker det enskilda programkoncept, till exempel Klotet, är ju inom min branschmiljö då. De har ju ganska mycket dialog, ja, med publiken runt omkring. Är det det ni ser framför er som utvecklas bredare, eller? Man kan ju säga att Klotet är ju en produktion som faktiskt växte, som skapades med det här som grundtanke. Det tillhör inte så att säga det som jag sa nyss, alltså den gamla produktionsapparaten, den traditionella. För i Klotets konstruktion låg den här idén inbyggd. Resurssatt, som det också heter på direktoriska. Vi tänkte på det här från början. Och det är klart att om vi ska anpassa alla våra nästan 400 program till det här, så skulle vi kanske behöva anställa 400 personer till, och det kommer att visa sig svårt, va? Så att det är klart att på alla plan blir det här, sett på några års sikt, en ganska stor omställning.
Men också att vi gör det här med urskiljning. För någon frågade här förut, hur många kommer att vilja vara med och skicka budskap ut och in i förhållande till oss? Mm. Nej, inte alla. Så för oss gäller det också att hitta, var använder vi de här metoderna och var gör vi det inte? I nyhetsverksamheten tror jag att det är absolut nödvändigt. Men det är klart att på något för mig ännu okänt sätt kommer det att påverka vår nyhetsproduktion på lång sikt, det är jag säker på. Mm. Om vi talar lite relationer, media och alla vi andra, eller vi som jobbar med information. Så det är ju liksom en annan del av kakan, men hänger ihop på något sätt. Ser ni att relationen till exempel myndigheter och myndigheters information, eller företag och företagsinformation förändras i och med det här tänket? Finns det en anledning att överväga våra relationer? Jag tänker att det borde ju förhoppningsvis förändras lite. På samma sätt som vi försöker jobba med journalistik på ett nytt sätt, med journalistrollen i ett nytt sätt och med den personliga avsändaren på ett annat sätt, så tänker jag att det kanske myndigheter och företag också borde göra. Det är inte roligt att följa ett anonymt företagskonto på Twitter, men däremot så kan det ju vara väldigt roligt att följa den informatören som jobbar där och ha diskussioner med den personen. Och sen så har man någon sorts relation där som gör att man kan bedöma den personens trovärdighet. Och det är precis, jag tänker att ert trovärdighetsskapande som informatörer, exakt, måste ju fungera på samma sätt som vårt. Där jag är ganska ointresserad av att följa Naturvårdsverkets officiella Twitterkonto. För det blir precis som ganska ofta, nu kan jag inte analysera just det, men jag tänker ganska ofta som Ekots officiella konto, att där lägger vi ut länkar till grejer som vi gör. Mm. Och det kan man ju tycka är jättekul om man är jätteintresserad av just den frågan, men annars stoppar det ju bara upp i flödet. Nu pratar vi Twitter, men som ett exempel. Mm. Ja, alltså jag tror att samma, vad ska man säga, förväntanstryck som vi uppfattar, tillbaka till Oslo och Utöja, precis samma tryck och förväntningar som finns i publiken mot medierna måste ju finnas mot myndigheterna. Samma trovärdighetsproblematik uppstår ju om det blir informationsvakuum i det här bruset som vi är vana vid. Hur påverkar det förtroendet för medier eller myndigheter för den delen? Jag föreställer mig att det är precis samma sak, att människors förväntningar har förändrats. Handlar våran relation, alltså företag, myndigheter kontra media, egentligen bara om precis samma relation som mellan medborgare och media och medborgare, myndigheter? Det handlar om samma sorts trovärdighet som vi bygger upp, och det finns egentligen ingenting. Det handlar om att vårda sitt sociala kapital i de sociala medierna. Ja, det är en spännande tanke i alla fall att det skulle vara så. Och jag kan tänka att det åtminstone går åt det hållet, att det blir viktigare. Men sen så är det klart att det är viktigt att vi... Jag känner mig lite förvirrad här nu. Jo, men sen är det klart att det är viktigt att vi ändå, att du jobbar på Naturvårdsverket och jobbar på Sveriges Radio. Det är ju ändå utgångspunkten ofta för vår kontakt, men kanske inte hela tiden. Finns det risk att det blir för smetigt? Att vi blir för nära kompisar? Ja, det kan det ju såklart göra. Det är klart att det kan finnas risk för det. Och då förändras det här oberoendet, eller den journalistiska integriteten. Ja, precis. Men alltså, det där är ju, det kan säkert vara ett problem. Jag tänker att vi på torra public service media har ju det där liksom inympat i ryggraden på något sätt. Det, oberoendet. Och att vi måste stå fria från de intressekonflikterna och de intressen som andra har. Och därför är det ett väldigt kritiskt förhållningssätt till det mesta. Och så. Och att vi, och det är en del i vår trovärdighet att vi ser bakom människors intressen och så. Så att, men sen så jobbar vi är ju inte motståndare. Vi jobbar i någon sorts gemensam verklighet. Men där man som informatör har, vi har ju liksom delvis olika intressen. Men det gäller ju, det vet vi ju. Men risken finns ju att vi kommer känna varandra för väl. Alltså att vi
sannolikheten att Stockholm är inte så stor och vi hade stött på varandra i något sammanhang ändå och lärt känna varandra, men nu har man på något sätt en daglig kontakt möjligtvis och bygger en daglig relation som möjligtvis skulle kunna påverka trovärdigheten på något sätt. Eller är det så att det är det som i grunden är er professionalism och det kommer alltså, jag hoppas ju att vår professionalism kan göra att det problemet inte behöver bli så stort, men risken finns ju naturligtvis. Och jag kan ju tycka att det är inget problem för mig att följa Jimmy Åkesson på Twitter, men jag skulle inte vara kompis med Jimmy Åkesson på Facebook till exempel, eller med Fredrik Reinfeldts presssekreterare. Men däremot på Twitter kan vi följa varandra och vi kanske inte har en dialog, alla människor som man följer och som följer en, men det är en annan typ av forum ju. Jag ska komma in på det, därför att det finns ju två sorters trovärdighet. Det ena är ju den verkliga trovärdigheten som jag kanske som individ bara vet själv att jag faktiskt kan upprätthålla, alltså min integritet. Det andra är ju skenet av min trovärdighet och integritet. Det är ju det som påverkas primärt. För jag håller helt med dig, Tove, i det. Jag tror att vi som journalister och specifikt public service-journalister har liksom en förändrad DNA-uppsättning, därför att integriteten och trovärdigheten ligger så djupt förborgad. Så jag tror att vi själva känner oss ganska trygga. Men det jag tänker mer och mer på är att men här kan jag gå omkring med min fina integritet. Men hur uppfattas det, som sagt, om man följer någon på Twitter som är en stark intressent för någonting? Det räcker inte med kanske att jag uppfattar mig själv som fullständigt trovärdig. För det handlar om hur publiken gör det. Och där kommer ju problemet in. Att det så att säga delar sig i två bitar. Den reella och den uppfattade integriteten. Precis. Det kommer naturligtvis komma situationer när det blir problem. Ja. Och när det läggs fram som problem i resumé eller vad som helst. Där liksom delar av mitt eller någon annan journalists Twitterflöde kommer användas för att liksom visa på att vi har bindningar till olika saker. Och det är säkert redan gjort i tillfällen. Men det är något vi får förhålla oss till. Och jag kan tänka mig att följa någon på Twitter, det kanske är relativt ofarligt för att det är så pass passivt. Men kan du som journalist eller ni som journalister tänka att nej, men jag ska inte ge mig in i det här dagliga kaffebordssamtalet som Twitter är fyllt av med de här personerna. Därför att det kan i förlängningen skada min integritet. Eller uppfattningen om min integritet. Ja, men det är klart. Alltså, det beror lite på. Självklart. Alltså jag censurerar mig själv hela tiden. Till att börja med så kan jag ju inte tycka särskilt mycket saker. Och det kan jag ju inte göra. Men det är ju precis som Björn sa där. Det är någon sorts, det har hänt något med vår DNA-uppsättning där. Att jag tycker inte saker i diskussioner med mina grannar heller. Alltså det är en ganska hög grad av självcensur när man jobbar på en redaktion som Eko framförallt. Men i Sveriges Radio också. Att man måste faktiskt, jag kan inte hålla på att tycka saker om allting hela tiden. Då kan jag inte upprätthålla den här trovärdigheten. Så ser jag på det i alla fall. Och det är ju samma sak på Twitter eller Facebook. Att jag får liksom, jag censurerar ju mig själv där i vad jag säger och skriver. Och också i vilka människor naturligtvis som jag kan ha de här kaffebordssamtalen med. Men jag har ju kaffebordssamtalen på Twitter. Jag skriver ju, jag gnäller ju där när mina barn är sjuka och när jag har, ja, jag vet inte, krossat kaffebryggaren eller någonting. Nej, men, för det är ju en del av den här skapandet av det personliga. Liksom. Just det. Mattias säger så här att det kanske var Cecilia som sa. P4 Puls har daglig dialog med lyssnare både på Facebook och Twitter. Vad ska tas upp där? Vad tycker ni? Jag tror inte riktigt frågan riktigt. Jag tror att kanske att de pratar med varandra där. Det var någon diskussion här på P4 Puls. Det verkar ju som att det där funkar. De bloggar finns på Facebook och Twitter och de har mycket lyssnarkontakt. Det verkar ju jättebra. Vad bra för dem. Ja, precis. Vad innebär det sociala kapitalet när det blir nära knutet till en person, skriver Katarina i Lerums kommun. Om den personen byter organisation. Ja, precis. Det är intressant. För att socialt kapital är ju alltid knutet till en individ.
Och det är väl en av de så att säga, värden som vi bär med oss på och som man kanske då blir attraktiv att anställa utifrån. Jag vet inte. Hur är det för en journalist? Finns det, nästa gång blir det PR-branschen. Har det betydelse? Alltså det sociala kapital du bygger upp som journalist där. Alltså det är klart att det har betydelse. Det har ju också betydelse vad man gör. Alltså ifall jag skulle börja jobba i PR-branschen så skulle jag göra mig ganska omöjlig här. Nu nickar Björn intensivt här. Ja, det är svårt att gå tillbaka. Det är liksom, det är ju givetvis att så är det förstås. Och det är klart att man kan bygga upp en trovärdighet som anställd på ett företag och på en myndighet. Vad händer med den när man flyttar? Jag inte vet jag. Alltså, den personliga trovärdigheten finns ju förhoppningsvis kvar om man inte flyttar till någonting som är helt väsensskilt från det man tidigare har argumenterat väldigt kraftfullt för. Alltså, om man inte börjar argumentera för helt andra saker så tappar man ju den trovärdigheten. Men om man fortfarande har någon sorts grund, någon grund som man står på, så tänker jag att då har man ju kvar den där trovärdigheten. Annars är man ju inte trovärdig till att börja med. Men hur drabbas organisationen då när de trovärdiga flyttar på sig? Jag vet inte. Men, nej, det vet inte jag heller. Men däremot så tänker jag så här att det sociala kapital man bygger upp är ju trots allt. Jag är tillbaka i 1.0, det kanske är för att jag har passerat 50. Alltså man är ju i ett sammanhang. Man bygger sitt kapital utifrån att man är Sveriges radiojournalist. Man gör inte det utifrån att man är en privatpersonen Björn, utan man gör det faktiskt utifrån en yrkesroll. Det finns ett sammanhang och det finns en intentionalitet i hur jag ändå bygger upp det. Så jag tror att det här sociala kapitalet man bygger upp är inte primärt privat. Det är primärt professionellt. Alltså, men är det knutet till organisationen eller till dig som individ? Både och. Det går inte att skilja ut det. Därför att jag som individ, men som Sveriges radiojournalist. Det är liksom, tack och lov går inte det att separera. Det sitter ihop och det skulle vara helt annat ifall jag så att säga gick över till PR-branschen. Det är klart, det skulle bli en stor konflikt som det skulle göra ändå. Så jag tror att vad det sociala kapitalet gör i yrkesrollen är att det förtydligar just yrkesrollen. Men så att säga, med mänskliga förtecken. Jag tror det är det som är poängen. Man får inte blanda bort det så att säga. Det är fortfarande ändå som journalist jag bygger upp det här sociala kapitalet. Det är med intentionen att vilja göra bättre och annorlunda journalistik. Det är inte med någon annan intention jag skapar det här sociala kapitalet. Så att jag tror att det påverkar. Sammanhanget är en del och det personliga en, men jag tror att eftersom man har formulerat ur sammanhanget är det som är det allra viktigaste. Bra. Ja, nej, men det är en bra synpunkt faktiskt. Vi ska ta några frågor här igen. Magnus Mattsson frågade att han postade en fråga tidigare då. Hur mycket påverkar journalistik 3.0 eller kanske 2.0 den klassiska nyhetsvärderingen med tanke på resonemanget om glokalt? Det andra nyheter. Alltså, den kanske, alltså nyhetsvärdering är ju en sak. Det är ju någonstans att värdera det vi får in. Mm. Hur ska vi hantera den här materien som vi har? Men det handlar ju, förhoppningsvis så påverkar det en del av det vi gör. Mm. Men ändå så att ni väljer ut, av det ni får in så väljer ni ut saker av, dels för att det är nyhetsmässigt intressant, ja. Men om man då tänker sig som lokal media så börjar man plocka in helt andra saker, eller andra saker också, så betyder det att man inte kommer skriva om att de har stulit ut i möblerna vid församlingshemmet. Ja, kanske. Nej, men jag ska säga att det där är liksom en av de mest ogenomförda tankegångarna vi har, och någonting som vi funderar väldigt mycket på, av allt tror jag. Som vi har pratat om är det här det mest ogenomförda, men kanske den största långsiktiga utmaningen. Det här är någonting som vi nu har med oss i alla de tankar som vi börjar bygga på när det gäller den lokala journalistiken. Det är fortfarande relativt oprövat, och gör vi det så gör vi det nog mer intuitivt än fullt medvetet, men jag tror att det görs. Bra. Delvis blir det kanske, vi pratar ju väldigt mycket om hur, och det är ju alla medier just nu, hur ska vi bli mer agendasättande, alltså hur ska vi få mer unika nyheter. Eftersom flödet är så stort så finns ju, vi behöver inte rapportera av pliktskyldigt på samma sätt som vi har gjort tidigare. För att